Afrodite myntade uttrycket nakenchock när de år 2002 tvingades byta kläder och uppträdde istället i dessa silverdräkter. År 2007 bjöd Christian Luuk på en rejäl överraskning när han svirade om mitt under direktsändning till Jessica Anderssons klänning från melloåret innan. Och vi glömmer aldrig 2004 när Charlotte Perrellis bröst växte i direktsändning. Perrelli hade just fått barn och hon berättade att mjölken rann fort genom brösten och att hon inte hade möjlighet att amma.